Hon blev världskänd när hon tog en selfie med Barack Obama och David Cameron på Nelson Mandelas begravning. Statsledarna kritiserades för opassande uppträdande, men Helle Thorning-Smith viftade bort det som en rolig grej. Den tidigare Europaparlamentarikern blev den första kvinnliga partiledaren för Socialdemokraterna 2005 och Danmarks första kvinnliga statsminister 2011. Kära partifäller, vi gjorde det! Hon har suttit vid makten i koalition med Radikale Venstre och Socialistisk Folkeparti. Samarbetet har varit stormigt. Inte mindre än 8 gånger har Helle Thorning tvingats bilda om sin regering. Hon har starka band till den europeiska socialdemokratin genom maken Stephen som är brittisk parlamentsledamot och son till förre Labour-ledaren Neil Kinnock. Paret har varit skandalomsusat. De anklagades för att undanhålla skattepengar i Danmark, men friades senare. Gucci-Helle, som hon ibland kallas på grund av sin smak för dyra handväskor, är populärare än sitt parti och ligger högt i de personliga förtroendemätningarna. Hon hävdar att hon lett Danmark ut ur den ekonomiska krisen och väljer att utlysa nyval just när hennes regering lanserat en stor välfärdssatsning. 39 miljarder kronor till sjukvård, äldreomsorg och grön omställning. Men den mest brännande frågan i Danmark är invandringspolitiken. Det är inte bara Dansk Folkeparti som vill ha en hårdare invandringspolitik. De stora partierna tävlar om vem som kan strama åt invandringen mest. Helle Thorning-Smiths slogan i valkampanjen är att de som kommer till Danmark ska arbeta. En tydlig flört med invandringens kritiker.